Amen. Tack. Lovsångarna så fantastiskt. Varsågod och sitt. Hör Sakeja Lagandaraban. När vi bad inför den här eldskonferensen så upplevde jag verkligen det här ordet om och om igen, att smörjelsen ska bryta varje ok. Och det spelar ingen roll vad det namnet är på det oket, om det är fysiskt, själsligt, äktenskap, ekonomi. För namnet Jesus är ändå över alla andra namn. Och för namnet Jesus ska alla knän böja sig. Så jag bara ta emot det för dig själv. Men också för, jag vet ju det, nu innan folk har slutat sina jobb och så vi kanske vi har varit, de flesta som har varit här är lite mer gråhåriga och lite äldre. Så man har barn och barnbarn och man brinner för sina barn och barnbarn. Att de ska få gå med Herren, att de ska bli frälsta. Men inte bara frälsta. Frälsning är ju inte bara en biljett och som en nöd och näppe kommer vi till himlen en dag. Utan det är fullkomligt helande, fullkomlig befrielse, fullkomlig upprättelse. Och vi ska få se det, du ska få se det. Så ta det som ett ord till dig och din familj. Att smörjelsen ska bryta oket. Var den oken, vi behöver inte tala om okens namn. För det finns ok och fienden vill lägga ok på oss. Men Jesus är befriaren. Han är läkaren, han är försörjaren, han är herden, han är frälsaren, han är allt. Och det är Jesu namn vi har samlats. Amen. Och vi är lite fler än 2 och 3. Så då är han mitt ibland oss. Halleluja. Åh, jag kände verkligen. Jag tänkte ta med skorna. Det var helig mark. Men så kom jag på att jag har haft skorna på sen i morse. Så för din skull så gjorde jag inte det. Vi står på helig mark. Halleluja. Och du vet, när vi samlas i Jesu namn, då är allting möjligt. Så jag säger grattis, du har kommit till rätt plats. Inte för att du har kommit och lyssnat på just oss eller för att det heter Eldskonferens, den här konferensen, utan för att Jesus är här. Halleluja. Och för dig som har tillkommit nu efter lunch så har vi haft en fantastisk förmiddag med Markus och Johannes. Och jag då som visste att jag hade det här passet satt där och smålog lite för liksom den heliga ande är så fantastisk. För ni kommer höra det, Markus och Johannes och ni som var här, hur det krokar in liksom. Och jag tänkte nästan så här när Markus var inne där, men hallå där ska jag ju ta. Nej, Johannes, hallå där ska jag ta. Men då är det Guds ande. Och jag tänkte faktiskt på det då när jag satt och smålog lite förmiddagen. Det är lite så här old style än så länge den här kyrkan. Och jag kommer ihåg de här gamla mickarna. Det är ju för kören, va? Och så hade vi våran kyrka där jag växte upp. Och då tänkte jag det, att det var ju många körer förr liksom, smorda kör, och så stod ju någon och ledde lite. Och så är det ju, det är den helige ande som håller. Man har inte en pinne till kören, men man står ju lite så där. Jag vet inte riktigt om leder så här liksom. Du vet bättre, Marie. Men det är så den helige ande gör den här konferensen. Så att det kanske är många röster, men det är ett enda budskap på ett sätt som Gud vill ha fram. Så låt oss tanka ner vad det är anden vill säga till församlingen. Även om vi är lite olika, vi här uppe, och det låter lite olika, så tror jag ändå att det är någonting som Herren vill förmedla. Och inte bara att vi ska ha det härligt på förklaringsberget liksom. Och vi är framåt lördag, söndag, så vill vi alla bygga en hydda här. Man får ju flytta hit, Johannes, om Gud säger, men... Men vi ska ju gå ut till de platser där vi kommer ifrån. Vi ska ta med oss det här. Och ta med oss det dit där vi hör hemma. Platserna vi kommer ifrån. För att ta elden dit. Vi blir som små facklor som ska ta med oss elden dit. Ja, jag fick ett budskap för den här eftermiddagen från Herren. Som jag ska göra mitt bästa för att förmedla. Och som sagt, ni har redan hört hälften den här förmiddagen. Och vi längtar alla efter att väckelsens eld ska få falla över vårt land eller över Nordens länder. Vi får tala om Norden här lite extra när Remi är här. För vi tror att både Sverige och Norge och Finland, och liksom, det är ju inte bara Sverige. Vi vill ju se Gud påverka där vi bor. Och det behövs verkligen väckelse bland Guds folk. För väckelse är ju först och främst för Guds folk. Och jag vet, jag har hört det Markus förmedlade den här förmiddagen. Har han förkunnat någon
gång innan. Och just när han kom till det här, när Jesus kommer tillbaka och han har våndats, han har svettats blod, han har våndats här i Getsemane, så sover de. Och det drabbade mig så hårt när just Markus kom till de verserna, och även idag, att det är ju faktiskt i mångt och mycket en bild på Sverige. Man har tröttnat, man har gett upp, och jag säger inte att det är lätt, men det är verkligen tid för väckelse, och vi längtar efter den här väckelsens eld. Och precis som Johannes delar utifrån Elia, han sa till folket, hur länge ska ni halta på båda sidor? Och jag menar, det är ju profetiskt, det var profetiskt hela budskapet idag, Johannes. Hur länge ska Guds folk, det kommer inte gå längre. Ni har också hört den här profetian om hur svärdet ska liksom dela, och jag tror att det delar i varje församling, i varje liksom grupp av människor. Det kommer inte spela någon roll vad det står utanpå byggnaden, om du förstår, eller vem som hade väckelsen sist, utan det kommer beskära, det kommer dela, och då gäller det att du och jag väljer Guds sida. Väljer Guds sida, att vägra kompromissa, oavsett vad det mainstream, alltså strömmen, kommer att göra. Alltså vi måste bli ett folk här i Sverige, och vi i Sverige har väldigt svårt för det, att våga sticka ut. För den här förbannelsen, som det är rent ut sagt, av jantelagen, ligger så tungt även innanför kyrkans väggar. Där vi liksom vill vara som alla andra, och vi vågar inte sticka ut på något sätt. Jag har ganska nyligen varit både i Uganda, och sen var vi i England, fast bland ghanianer. Och det är så härligt med afrikaner. När vi predikar i Uganda där i början av augusti, alltså mitt i predikan, du vet, de börjar springa och de börjar dansa och de kommer att ge en high five. Och de sitter inte still, så känn dig fri här idag. Jag tror att en poäng är att de här bänkarna ska fällas ihop så att man har frihet att springa ut liksom. På rätt ställe, när Guds ande manar, inte bara om någon annat. Men vi behöver bli fria som Guds folk. För vi tillhör Gud. Vi är inte svenska först och främst. Vi kanske ser bleka och fina ut på utsidan. Men vi tillhör inte Sverige först och främst. Vårt medborgarskap är i himmelen. Och himmelen, där är det frihet. Där är det sång, där är det jubel, där är det dans. Där är det frihet. Så låt oss bli lite mer himmelska medborgare. Men det vi absolut inte får göra, det är att halta på båda sidor. Och nu kommer en tid, det tror jag verkligen, i vårt land. Den har redan börjat. Där vi kommer behöva välja. För jag tror du håller med mig om att väldigt länge har man kunnat vara lite ljum. Alltså det har funkat. Men det kommer inte fungera längre. Jag tror att det kommer tuffa tider. Jag tror till och med att det kommer komma en sorts förföljelse. Det är inte säkert att vi kommer hamna i fängelse som man gör där dit vi brukar resa bland, i de nationerna som Vietnam. Men jag tror att det kommer komma ett tryck emot de som verkligen, verkligen vill gå med Gud. Och då är det frågan, är vi redo? Jag ber till Gud, Gud, gör mig redo. För vi vet inte vad det handlar om. Vi vet inte vad det handlar om. Men Gud vill väckelser. Det var så härligt återigen då, det Johannes delade. Elias säger så här, den Gud som svarar med eld är Gud. Jag menar, Gud vill alltid svara med eld. Men vad betyder det? Någon måste ropa. Någon måste göra någonting först. För ett svar kommer ju på någonting. Eller hur? Det är ju liksom det andra steget, att Gud svarar med eld. Och det vill han. Men Gud är också en ordningens Gud. Så det är vissa saker som måste komma före elden. Och mitt budskap här idag har jag valt att kalla inget offer, ingen eld. Så jag kommer tala om altarplatsen, offret och elden med dig den här eftermiddagen. Jag vill säga förmiddag, men jag är vaken och är med. Det är eftermiddag nu. För vi kan alla sjunga med i den här sången. Ja, jag ger dig mitt liv. Jag ger dig mitt allt. Ja, men när det väl kostar på. När Gud börjar tala om offer. När det är någonting vi behöver faktiskt offra. Och jag kommer komma in på det lite. Vad är det vi kan offra inför Herren? Sjunger vi den sången fortfarande då? Eller blir det bara en fin sång? Så det första som jag vill tala om lite, vad är altarplatsen?
För innan offret kan läggas så behövs det ju en altarplats. Och då vill jag säga först, vad är en altarplats? En plats där vi frivilligt offrar till Herren. Inte bara ger. När man ger någonting, ger jag en gåva, låt oss säga med pengar, för jag talar inte bara om pengar nu, men det ingår pengar med i detta. Men ger jag en gåva, då ger jag mitt överflöd. Jag ger av det jag har i plånboken. Nu har man ju typ inget i plånboken, man swishar ju. Men offer, det känns. Och altarplatsen är en plats där vi frivilligt offrar till Herren. Och du och jag lever i en tid och i ett land som handlar om jag och mig och mitt mer än någonsin förr. Även hos kristna. De kristna, bara vi är så duktiga på att vi bekläder så här. Min kallelse är viktigare än Johannes kallelse. Så säger man ju inte, men jag tänker så. Min tjänst, mina gåvor, mitt ministry, min kyrka. Och det är inte det att vi inte har en tjänst, en kallelse. Och Johannes har en fantastisk fin kyrka här nu. Men vad handlar det om? Det är Guds rike. Det är Guds rike. Vi kan vara så självuppfyllda. Jag kan vara så fokuserad på min kallelse måste förverkligas. Alla andra är bara en liksom trampolin för hur jag kan klättra, hur jag kan bli större, hur jag kan lyckas. Men jag klär det i ord av, ja men jag vill ju bara tjäna Herre. Men motivet är fortfarande kompis. Men vid altarplatsen, där lägger man till och med ner det. Man lägger ner, Gud, om inte jag ens kan göra detta, jag lägger det på altaret. Jag behöver inte ha min tjänst, min kallelse, min altar. Jag lägger det där, Gud, du får göra vad du vill med det. Altaret är på många ställen nerrivet. Och det var faktiskt så här, jag har ju lite versar här från Kungaboken. Nu kan jag bara citera det som Johannes sa. Men i första Kungaboken 18:30. Så står det så här, det här är ju efter han utmanar Baals profeter. Så står det så här. Då byggde han, alltså Elia, åter upp Herrens altare som hade blivit nerrivet. Innan elden kunde falla. Innan offret kunde läggas, elden föll. För det är ju där lite vi vill vara, de verserna vill vi hoppa till. Då var altaret tvungen att byggas upp på nytt igen. Och jag tror att det är samma sak. I ditt och mitt liv, i våra församlingar, i vårat land. Altaret är nerrivet. Vad talar jag om? Vad är det som är centrum i våra liv? I våra familjer, i våra äktenskap och i våra församlingar. Jag minns så tydligt, jag vet till och med exakt hur jag satt, var jag satt. Så kan det vara, ni vet, när Gud kommer med ett starkt tilltal. Då kommer man till och med ihåg sådana saker, fast det är oviktigt. Men jag kommer ihåg, jag satt och läste en bok om överlåtelse och altare, och jag kommer inte ihåg exakt. Så bara hör jag Guds ande säga, med sån bedrövad röst. Hanna, altaret är en plats där vi frågar vad vi kan ge till Herren. Men det har blivit en plats där människor ständigt frågar vad Herren kan göra för att ge dem. Och han talar om dig och mig här. Han talar om Guds folk. Och till och med om vi kallar att detta är altarplatsen i kyrkan liksom, så är det ständigt, jag tror på förbön, vi kommer ha förbön på kvällarna. Men ibland är det så mycket fokus, be för mig, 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 be för mig. Om man är så fokuserad på att om inte jag blir helad så kan jag inte tjäna Gud. Om jag inte får den där mannen så kan jag inte tjäna Gud. Om jag inte får det här behovet mött, och jag säger inte att det inte finns behov. Det finns behov i allas våra liv. Men ibland så behöver vi till och med skjuta det åt sidan. Herre, jag bryr mig inte om allt det. Jag bryr mig inte om vad du kan ge mig. Även om det tillhör mig och du har dött för mig på korset. Och allt. Nej, jag vill bara ge mig själv till dig. Åh, tänk om det kan vara våran bön istället för långa bönelistor i våra hem. Man ber för det och jag förstår. Det är säkert många här som ber för både barn och barnbarn. Och det är klart vi ska göra det. Vi ska kalla dem in i Guds rike. De förlorade än så länge, säger vi. Barnen och barnbarnen. De här bönebarnen och bönebarnbarnen. Vi ska kalla dem tillbaka. Men ibland så behöver vi också bara säga, Herre, nu lämnar jag det till dig. Och jag lägger mig på altaret. Jag offrar den jag är. Jag ger allt jag är och allt jag har till dig. Men altaret är inte ens, det finns inte ens i våra hem.
Man samlas inte ens. Man har inte sin bönekammare. Och har man bönekammaren så är det en bönelista med 17, 18, 19, 20 punkter. Men vad är altarplatsen? Där man ger sig själv till Herren. Där man frambär sig själv som ett levande och heligt offer. Som behagar Gud. Som behagar Gud. Man ber inte ens tillsammans som man och fru. Man tittar på tv. Det är både bondesöker fru och det ena och det andra. Men man ber inte. Förlåt om du tittar på det. Du får titta på det. Jag har aldrig sett det och vill aldrig se det heller. Men vad jag menar är att det har man tid med. Det har man ork med. Och hör mig nu. Jag säger med ett brustet hjärta. För att det handlar inte om att fördöma eller döma någon. Men det handlar om, vill vi se en falla, så behövs ett offer. Och innan offer kan läggas så behövs det en altarplats. Det behöver vara centrum. Först och främst så får jag gå till mig själv. Jag kan inte ens bygga på Markus böneliv och liksom när han går till altaret. Jag måste göra det. Och även om jag är en fin underordnad fru så kan inte Markus få mig att böja mina knän. Nu ska du lägga det på altaret. Nej, det måste vara ett eget beslut. Men sen så tar vi varandras händer också. Vi böjer ofta fysiskt knä, Markus och jag hemma. Jag gillar att göra det. Man böjer sig, sen är det ju hjärtat som är det viktiga. Och som familjer, man gråter över att barnen har lämnat Gud. Men har man samlats vid altarplatsen? När man får möta en helig Gud? Eller om man bara suttit och kollat på serie efter serie efter serie med sina barn? Man servar dem med alla aktiviteter och de får gärna spela både innebandy och hockey, vad man nu gör. Men du vet, man har liksom bara sprungit runt som en hjälpreda till sina barn. Sen undrar man varför de lämnar Gud. Och så har man aldrig samlats kring altarplatsen. I våra församlingar och i våra bönegrupper. Att bönegruppen och församlingen får vara en plats där man söker Herren. Jag tycker det var så härligt. Du inte bara sjöng den. Du sa det om och om igen när du manade oss att sjunga med. Att det är ju därför vi har samlats här. För att söka Herren. Älskonferensen är inte en konferens för vad du kan få. Kanske någon som vill resa sig upp och gå, det är okej. Men jag tror att du kommer få massor ändå. Det är ju det som är så härligt med Gud. När man söker honom först. Hans rike, hans rättfärdighet. Och får vi allt andra också. Men vet du vad? När man börjar söka Gud och hans rike och rättfärdighet först. Man bryr sig inte om man får det andra eller inte. Får jag mitt helande, jag tackar Gud. Annars tjänar jag med den kraften jag har. Får jag det jobbet, den ekonomin, den, vad vi nu ber om. Men annars tjänar jag Gud ändå. Det blir så ointressant. Så det är en plats där man frivilligt offrar. Altarplatsen, låt mig säga en sak till innan vi går in på vad offret kan vara. En plats av omvändelse och rening. Omvändelse och rening. Altarplatsen är en plats där vi möter en helig Gud. Jag minns tydligt, det var många år sedan nu, men jag minns tydligt. När Gud sa så här en gång, Hanna, bön förvandlar inte dig. Och då tänkte jag först, gå bort ifrån mig Satan. Men så tog han en paus. Har ni varit med om det? När Gud vill att jag verkligen ska få till mig och lyssna. Då tar han en paus. Att jag liksom, men vänta nu, vad sa han? Och så fortsatte han och sa, att möta mig förvandlar dig. Med andra ord, du får pröva det själv. Men Gud sa till mig, all bön leder inte till ett möte med Jesus. All bön leder inte till ett möte med Jesus. Men altarplatsen, när vi har den uppbyggd i våra liv, i våra hem, i våra församlingar, då leder det till att möta Jesus. Vi möter en helig Gud. Och då tänker jag på Jesaja kapitel 6. Det står så här, jag vill läsa de verserna. Från början där, vers 1. Jesaja 6, 1. I det år då kung Usia dog såg jag Herren sitta på en hög och upphöjd tron. Han ser han nu. Och släpet på hans mantel uppfyllde templet. Serafer, änglar alltså, stod ovanför honom. Var och en hade 6 vingar. Med 2 täckte de sitt ansikte, med 2 täckte de sina fötter och med 2 flög de. Och den ena ropade till den andra, helig, helig, helig är Herren Sebaot. Hela jorden är full av hans härlighet.
varför? Det kanske inte vi riktigt skulle säga, va? Hela Sverige är full av Guds härlighet. Nej. Men det är kanske att vi inte får se härligheten. För det är vissa saker som måste föregå härligheten. Rösten från den som ropade fick dörrposterna och trösklarna att skaka. Och huset blev uppfyllt av rök. Och då här ser vi Jesaja, vad händer när han nu kommer till altarplatsen? Han möter en helig Gud. Han börjar kritisera att Johannes ropade lite för mycket när han predikade. Ansången var inte rätt valda, eller det var fel bullat i fikat. Jag har inte fått någon fika om morgonen. Fasta, det är så skönt när det är fasta och bön. Inga tider, inga måltider. Det blir fantastiskt. Missa inte dagen imorgon. Nej, då sa jag, vem jag förgås? Det är så vi känner. Här talar vi om profeten Jesaja. Inte en avfällig ljummen Svensson. Eller Blom. Vi kan ta en avfällig ljummen Blom. Ve mig, jag förgås. Det är så vi känner. Ty jag är en man med orena läppar. Vänta, vart gick pekfingret först? Till han själv. Alltså när man går fram till altarplatsen, då försvinner allt det andra. Jag bara, Gud, förlåt mig att jag brister så många gånger. Orena läppar, jag skriver under på det. Vad många grodor det slinker ut. Tankar, Marcus sa det. Både tankar och öron och ögon och vad du nu sa, munnen. Och jag bor ibland ett folk med orena läppar. Han ser ju också synden. Man ser sin egen synd. Men man ser också det som pågår. Och det behöver vi göra. För att kunna göra en förändring. Vi kan inte bara säga det är seger, det är redan väckes i vårt land. Nej, det är det inte. Det är inte det. Vissa platser kanske upplever lite mer, vissa församlingar och vissa människor. Varenda människa som blir frälst är fantastiskt. Men vi ser inte det som Gud verkligen, verkligen vill göra och kan göra. Jag bor bland ett folk med orena läppar och mina ögon har sett konungen, Herren Sebaot. Men så kommer ju reningen då. Det är ju det. När man möter en helig Gud. Då lämnar ju inte Gud oss där. Utan han kommer med sin rening. När man omvänder sig. Man bekänner. Jag är oren. Ve mig, jag förgås. Jag har orena läppar. Det är ju då reningen kommer. Ingen förlåter sig utan omvändelse. Och jag tror att det är det vi har sett i vårt land. Under så länge. Man har predikat ett evangelium. Utan både synd och omvändelse. Ja, men då har det inte heller blivit samma kraft. Jag säger inte att människor inte har blivit frälsta. Men många räcker bara upp en hand. Och man kanske liksom blir frälst en vecka. Men sen vill man ut i världen igen. Men med synden. Man förstår sin synd. Man får omvända sig. Då flög en av seraferna fram till mig. Och då läste jag ju den härliga kärnbibeln. En ny notat som inte fanns med i den gamla kärnbibeln. Serafer var änglarna som just hör ihop med eld. Wow, de seraperna vill vi se. I hans hand var ett glödande kol som han med en tång hade tagit från altaret. Men den rörde han vid min mun och sa, när nu detta har rört vid dina läppar har din missgärning tagits ifrån dig och din synd är försonad. Alltså elden renade. Eller vi vill ha en kraftgivande elden och den behöver vi. Men först så behöver den elden också rena oss. Den behöver göra oss rena. Åh, från allt det här olika saker som vi bär runt på i våra liv. Från vårt gamla liv, från denna Adam. Och vi kvinnor, vi bär ju också runt på den gamla Adam. Kanske gamla Eva då, men Bibeln säger gamla Adam. Som bara behöver vara som Marcus predikar, så starkt att vara korsfäst. Och då, ettan har omvänts och renas på altaret. Då hör han Guds röst. Kanske kan det vara så att många hör inte Guds röst. För man har så mycket smuts i vägen. Så man hör inte Guds röst. Man går bara till, liksom, det är inte altaret. Man kommer till Gud med sina bönlistor och man ber. Men man kommer aldrig till altarplatsen där man möter en helig Gud. Man omvänder sig, man renas. Då hörde han Guds röst. Det är som att vaxproppen har sköljts bort. Så hör man. Vem ska jag sända? Vem vill vara vår budbärare? Och Jesajas gensvar. Här är jag, sänd mig. Jag gillar det Markus när han också talar om. Han har ju talat också om det när han talar om helgelsen. Men också det här med korsfästelsen. Det handlar ju inte bara om att gå runt och vara helgad. Eller att vi liksom plockar upp ett kors och går runt och korsfästa. Nej, vi har ju ett uppdrag att utföra.
Man går ut, man vill möta med människor, man vill gå ut med evangelium. Så starkt, Johannes, innan när du delade om Linneas smärta som tack och lov tog slut. Hon har fått barn, Johannes fru, här i veckan. Men den smärta som väntar människor som inte känner Jesus, den tar aldrig slut. Tänker vi på det? Åh, jag känner att jag har inte nog med nöd. Vi sa det i bilen hit. Vi har med oss Markus fina mamma och en fin väninna till henne här från Sävsjö. Vi sa det, vi behöver nöden. Vi har inte nöd nog. Vi blir lätt ljumna, apatiska. Men han gensvarar när han har mött en helig Gud. Här är jag! Sänd mig! Ta mig! Gud behöver. När ska vi sluta och jämföra oss och tänka vi har inte de gåvorna, vi är inte som den och den. Det Gud behöver, det är ett renat hjärta och ett gensvar som säger, här är jag, sänd mig, ta mig. Och det sker också på altarplatsen. När vi möter en helig Gud, det är då vi vill göra det. Du vet, jag växte upp i kyrkan och jag levde bara för mig själv. Fram till jag var 20, det var bara jag och mig och mitt. Och inte ens min kallelse och min tjänst, utan det var jag och mig och mitt. Mina pengar och min, jag, mig, mitt. Så får jag möta en helig Gud. Jag får möta en helig Gud och hela min längtan blir, Gud, vad kan jag lägga ner för dig? Jag vill ge dig mitt allt! Vill du höra något roligt? Strax därefter så träffar jag Markus. Han hade bett för en fru och Gud hade nog sett att vi tar henne. Och så kopplar han ihop oss och Markus tyckte ju att snabb som han är, han friar ju på första dejten och sa, när vi har gift oss, vill du bli missionär med mig då? Det är äktenskapstipsar och Lukas och andra singlar. Han var då samman, men vill du höra något roligt då? Det var ju väldigt roligt att vi träffades. Det var fantastiskt. 22 år firar vi här nu om en månad. Men det som var roligt var att Markus, han började undervisa mig. För jag hade inte gått någon bibelskola. Så jag fick gå Blooms bibelskola först. Sen gick jag en annan. Han började undervisa mig. Och ville höra något. Jag visste inte vad missionsbefallningen var. Dels har jag vuxit upp i kyrkan. Visste inte vad missionsbefallningen var. Jag skyllde inte på någon annan. Det var säkert mina öron som var fulla av mig själv. Och världen och så vidare. Men du vet, jag hade redan gett mitt liv och hade hört att Gud hade talat om mission. Jag visste att mitt liv skulle handla om mission, men jag visste inte vad missionsbefallningen var. Alltså rent i Bibeln. Men jag hade mött en helig Gud. Förstår du vad jag vill komma? När du och jag, vi behöver inte kunna allt, veta allt, känna till allting. Men när vi kommer, när vi har altarplatsen, där föds någonting. Dels en rening, en omvändelse, men det föds också ett gensvar. Ingen behövde säga, gå ut på gatan och vinn människor. Nej, jag mötte Gud och jag bara sa, Gud, jag ger dig mitt allt. Jag bryr mig inte om någonting annat. Jag lägger mitt liv här. Jag lägger mitt allt här. Det sker när vi möter en helig Gud. Ora Sakeja. Och du har läst det, jag måste bara få dela det innan jag går in på nästa punkt här. Men jag läste också i min nya kärnbibel. Det finns att beställa där ute. Det här uttrycket, här är jag. Det hebreiska är, jag kan inte hebreiska, så strunt i uttalet. Hineni. Och det innebär, jag står till förfogande. Jag är beredd att ta ansvar. Wow. Jag är beredd, är du beredd att säga, här är jag. Till Gud, för det här landet. Jag är beredd att ta ansvar för, inte bara ditt eget liv, din familj, utan det här landet. Jag bara tänkte, wow, det är ju därför vi har de här älskonferenserna för landet. Vi tror att Herren vill utgjuta sin ande och tända väckelsen sen i vårt land igen. Men då behövs ett folk som har rest upp altare och som är villiga att offra. Och det är mitt andra här som jag vill säga. Vilka offer är det Gud vill ha av oss idag? Vi känner alla till i gamla testamentet så var det ganska blodigt. Tack och lov så är det inte de offrerna som Herren vill ha. Och han vill inte ha några offer för synden heller. För det har Jesus gjort. Det slutgiltiga offer. Vi kan inte förstå det. Alltså jag undrar vad som pågick i de judarna som hörde Johannes döparen säga. Se Guds lam som tar bort världens synd.
Vi behöver förstå att han talade till människor som i generationer, i tusentals år, hade offrat blodiga offer. En gång om året så gick översteprästen in i det allra heligaste. Och det var ju så heligt så han hade ett snöre runt sig, liksom ett rep eller så, runt foten. Så fall något skulle hända där inne, helt enkelt dö av Guds helighet, så skulle någon kunna dra ut han. Och där offrade han. Och vet du vad? Det offret varje år tog inte bort synden. Det täckte över den. Och det täcket, eller det täckte över, varade ett år. Och sen var det en ny överstepräst som skulle gå in i det allra heligaste. Tänk när Johannes Döparen säger det. Se Guds lamm som tar bort världens synd. Alltså det var många kullerbyttor som slog i deras sinnen. Men du och jag lever ju i den tiden. Och ändå tar vi det för givet. Jesus är det slutgiltiga offer, det är fullbordat. Vi står där ute, vi pratade lite om Bibeln, vi sa det, tänk, Gud är så stor och det är sådana djup i Guds ord och han är så mäktig. Och ändå är han så enkel. Alltså det är ju mäktigt. Men vilka offer är det då Gud vill ha av oss? För vet du vad, Gud har inte förändrat sig. Han är fortfarande en offrets Gud. Han ser fortfarande till offer. I 1 Petrus 2:5 så står det så här: och låt er själva som levande stenar byggas upp till ett andligt hus, ett heligt prästerskap. Det är det vi får vara nu. Som skall frambära andliga offer som Gud tack vare Jesus Kristus tar emot med glädje. Vad är det för andliga offer? Jag vill dela upp det i två stora och sen har jag massa underrubriker och punkter och så. Det är den jag är liksom. Vad är det för andliga offer? Det första då, som är, för det första så behöver det vara kärleksoffer. Alltså Gud kräver ingenting. Och han vill att vi ska göra saker av rätt motiv. Han är inte som vi som är, titta på mig vad jag offrar. Det här offrar jag för Gud. Nej, han vill att vi gör det av kärlek. Så det här, de sakerna jag kommer räkna upp nu, återigen så handlar det om vi älskar Gud så mycket att vi frivilliga, jag tyckte det var härligt, ni hade det på en swish här. Stort tack för ditt frivilliga gåva. Inte offer, det får ändra. Bli större offer då. Men att vi ger det frivilligt. Av kärlek till Herren. Återigen vill jag gå tillbaka till min egen upplevelse. Jag visste ingenting, kunde ingenting. Och jag hade inte så mycket egentligen att ge till Gud. Men jag sa, jag ger det mitt liv. Jag älskar honom så mycket. Och det har varit ett pris att betala. Så är det. Det är det som Marcus sa. Ett pris att betala för Jesus. Men jag ångrar ingenting. För jag älskar Jesus så mycket. Alltså när vi älskar någon. Då talar vi knappt om offer. Är det ens ett offer då? Men jag tänkte när man var nyförälskad. Det är ju en annan sorts kärlek nu. Men man gjorde ju vad som helst och vad som helst. Man såg det inte som ett offer. Nu kanske man ser det som ett offer när man får massera någons axlar. Eller vad sa du, Johannes? Men just att det får ske av kärlek. Och det står om Jesus i Efesierbrevet 5:2. Och lev i kärlek så som Kristus har älskat oss. Och utlämnat sig själv för oss som offergåva. Ett välluktande offer åt Gud. Alltså, det var ingen som tog Jesus liv. Han gav det. För dig och mig. Han vet vem du är. Han visste att du skulle vara här idag. Kanske du knappt visste själv, men han visste. Men han gav det på grund av ty så älskade Gud världen. Johannes 3:16 proklamerar ju vi ut varenda gång vi är utomlands. Ty så älskade Gud världen. Han gav. Han offrade sin enda son. Så vad är det för offer som du och jag, återigen jag vill trycka på det. Det ska vara ett kärleksoffer. Det ska vara ett kärleksoffer. Det är också därför, nu kommer inte jag tala om pengar här idag. Men det är också därför Bibeln säger Gud älskar en glad givare. Det är fantastiskt att få ta av sina pengar som man kanske har slitit ihop och så in i Guds rike. Alltså det är ju en glädje. Men jag ska inte tala om pengar. Men det är en sak som Herren vill ha av dig och mig. Det är att offra den här världen. Det som världen lockar med, det kan vi lägga på altaret. Det som är njutning, bekvämt,
det kan vi lägga på altaret av kärlek. Och ibland är det så här, jag tror du håller med mig, så här är det i mitt liv. Ibland talar Gud någonting som han vill att jag ska lägga på altaret. Jag vill att du slutar med detta. Inte som Markus sa, titta på detta eller vad det kan vara. Någonting. Det kan vara någonting i din kalender som fyller upp. Och vi svenskar har välfyllda kalendrar. Som Gud säger, jag vill att du plockar bort de där träpparna för att vara med mig. Eller för vad han nu säger, han kan säga olika saker. Men ibland kan vi också välja att plocka bort det ändå. Och jag vill att den här frågan ska cirkulera i ditt sinne. För den har cirkulerat i mitt länge också. Eller mitt hjärta. Vad är jag villig att offra? För när Gud talar någonting till mig, då är jag snabb att lyda. Men ibland kan det också vara att vi säger, Herre, jag vet att det här liksom är, förstår mig rätt, jag talar inte om synd och så nu, utan saker som är bra. Men jag säger, Herre, jag plockar bort det i mitt liv nu, för jag vill ge den tiden till dig. Eller jag plockar bort det för det suger mina pengar, och de pengarna vill jag ge till dig. Eller vad det än kan vara. Men att vi offrar av den här världen, det som är njutning, jag skriver så här, njutning, bekvämlighet, popularitet bland människor då, för poppis bland Gud blir du när du offrar. Materiella ting, det är ju också pengar, tiden. Kanske dra ner på den där hobbyn, skippa den där nyrenoveringen. Det kanske behövs, men om det inte behövs så kanske du säger, inte för pengarnas skull, men det tar för mycket fokus. Alltså du förstår mig. Du får cirkulera i ditt eget. Vad är jag villig att offra av den här världen? Det kan ju också vara världsliga serier. Lägg av med dem på en gång. Fyll den med skräp. Vi är vad vi äter. Det fanns ett program om det förr. Att det vi stoppar i våra fysiska kroppar, det märks också på energinivån och så vidare. Men det vi stoppar i oss med våra ögon och öron, det märks vårt andliga liv. Direkt. Har du märkt det? Det står så här om Demas. Han var en lärjunge till Paulus. Och det är Paulus som säger detta i andra Tim 4:10. Ty av kärlek till den här världen har Demas övergett mig. Och jag bara, när jag läste detta så tänkte jag, nu är det Paulus som säger, men om han hade övergett honom hade han ju säkert övergett kallelsen med. Då tänker jag det, tänk om det skulle stå om dig och mig. Hemska tanke. Tänk om det är det jag får höra när jag möter Jesus en dag. Till jag kärlek den här världen så går du upp, Hanna. Du började bra och Markus samma brinnande. Men till jag kärlek till den här världen, njutning. Man älskar njutning mer än Gud. Bekvämligheten. Och hör mig nu, Gud är väl sinnesnas Gud. Han vill att du ska ha det som du behöver och han vill väl signa över nog. Men det handlar om vad har vi i vårt hjärta. Vi kan ha saker men sakerna kan inte ha oss. Det är en väldig skillnad. Tänk istället om det kan säga så här om dig. Nu använder jag mitt namn. Ty av kärlek till Jesus har Hanna övergett bekvämligheten. Njutningarna. Pengar var inte viktigt. Karriär var inte viktig. Populär var inte viktig. Världslig framgång var inte viktig. Wow. Den här världen. Jag tror att frågan går ut till oss var och en. Vad i den här världen? Och vi har olika saker som vi kanske ändå dras till. Som vi njuter av. Och jag säger inte att du ska leva som en munk och liksom inte njuta av liv. Det är inte det handlar om. Men kanske är det något som stjäl i fokus. Som tar över och till och med blir en avgud. Då behöver vi lägga det på altaret. Gud kanske pekar på något i ditt hjärta nu. Då är det ju ganska enkelt att bara göra det. Men jag ber också att vi ska rannsaka våra hjärtan när vi åker hem härifrån. Herre, vad har jag i mitt liv som jag frivilligt kan lägga på ditt altare? Det andra som jag vill säga, det är vad vi ska göra imorgon också, men mat. Och Markus redan berörde det, han är mer frimodig än jag, men nu kan jag ju citera honom. Och sen tycker ni inte om det så kan ni ta det med honom. Det är jättebra. Men han sa det att en synd som svensken sitter fast i hela väst är frosseri.
Och det handlar inte om att man är stor eller liten, men att man lever för hur god maten är och maten man lagar och desserterna och kokböckerna och liksom. Och jag menar, jag gillar att laga mat och jag gillar mat också. Jag gillar desserterna ännu mer. Jag tycker maten är en transportsträcka till desserten. Men är vi villiga att lägga det på altaret? Jesus säger i Matteus 6, när ni fastar. Och har du inte fastat, var med oss imorgon. Det ligger en bok där ute du får ta gratis om bön och fasta. En väldigt konkret och praktisk bok om hur man startar igång fastelivet. Det är så fantastiskt att lägga det. Och inte återigen för att jag säger det. Egentligen så är det ju för Gud säger det. Men också av kärlek. Jag säger det ofta när magen gör sig påmind och ibland är det, min mage gör sig inte så påmind, men huvudet brukar göra sig påmind när man fastar. Man blir lite trött och lite slow och lite så här va. Då brukar jag säga, jag har annan mat att äta. Och det är att göra din vilja. Det är vad Jesus säger när han är där och möter kvinnan vid Sykars brunn. Och lärjungarna kommer, de är jätteglada, de har varit och köpt mat, de tänker att Jesus är jättehungrig. Så jag, min mat är att göra min himmelska faders vilja. Alltså, tänk om vi kan bli ett folk som regelbundet inte bara ber, utan också fastar. Det blir en annan dimension. Det är som att bön, då har man ena boxningshandsken mot mörkersviken, men fastar, då tar man på den andra och den är ännu starkare. Men återigen så handlar det om rätt motiv. Jag vill gå tillbaka till det hela tiden. Varför fastar vi och ber? På grund av kärlek till Gud. På grund av att vi vill ödmjuka oss inför den himmelska guden. För det är det handlar om. Jag böjer mig inför dig. Och tänk då att lägga ner inte bara sina pengar eller någon hobby eller vad det kan vara. Utan vi tar ett fysiskt behov. För vi har ju fysiskt behov. Vi kan inte fasta hur länge som helst. Men vi lägger det på altaret. Och säger, Herre, jag älskar dig mer. Jag är villig att offra de här dagarna. Men jag skulle vilja säga så här. Fatta blir ju så mycket mer. För när man fattar, vad är det man då inte gör? Då tränar man inte. Så då lägger man träningen på altaret. Man äter ju inte, man lägger maten. Man kanske tycker det är jättekul att laga mat. Då lägger man den njutningen och intresse på altaret. Man lägger sociala bjudningar på altaret. Jag hörde någon som sa, åh, jag hade ju bestämt att fasta en vecka, men så var det 5 kalas och jag fick ju gå på dem. Och jag hade ju bara sagt nej till de kalas, eller tagit en annan vecka kanske bättre. Ska man köra en längre fasta, bästa tipset är att planera in den. Och vet du vad, alla gånger när Marcus och jag planerar en längre fasta, då kommer alltid inbjudningar från folk som aldrig bjuder oss annars. Då säger man nej till det. Det sociala, det som också ger. Vi tycker det är härligt att få gå på kalas, ni får gärna bjuda oss när vi inte fastar. Men man lägger ner det. Det här sociala, trevliga, vi behöver ju varandra. Vi behöver ju den här gemenskapen. Men just när jag fastar, eller vi fastar, då lägger man ner det här, jag lägger det här. Nu är jag ensam med dig. Och vet vad man också lägger ner? Vet vad jag kan erkänna från mitt eget liv? Många gånger är mat för mig både tröst och belöning. Är det någon som vågar erkänna det? Ja, det var 3 stycken som var ärliga. För mig är det så här, när jag känner mig lite nere, ja, men då vill jag ha choklad. Men i fastan så möter jag dem. Vänta, vad är det som gör att jag känner så här? Gud, du är tröstaren. Herre, du får möta det här nu. Under fasta så kan det komma upp. Kanske vad människor har gjort som gör ont. Och vet du vad? Ingen choklad har hjälpt. Men fastan, där kan Gud hela. Han kommer och läker. För vi alla är ut för saker som gör ont. Och det kan också vara en belöning. Och det kan vara allt möjligt. Det kan vara prosteri också. Men just att vi lägger det på altaret. Min mat är att göra Herrens vilja. Det tredje som jag vill säga just som vi kan offra. Och det är ju stora områden det här. Men offra något som du älskar, behöver eller längtar efter. Wow, nu talar vi offer. Nu talar vi inte om att ge Gud en gåva. Någonting som du älskar. Och då tänker jag ju förstås på Abraham. I första Mosebok 22 från början så står det så här. Vi vet ju den fantastiska berättelsen. Han väntade ju upp till 25 år från att han fick löftet. Och så fick han sin son.
Och sen, första Mosebok 22. En tid därefter satte Gud Abraham på prov. Men det här är ju vad vi läser. Det fattade ju inte han. Eller det visste ju inte han då. Han visste inte att det var ett test. Han sa till honom, Abraham, han svarade, här är jag. Det är samma ord. Hineni, jag står till förfogande. Jag är beredd att ta ansvar. Det är det han säger till Gud. Då sa han, ta din son Isak, din ende som du älskar. Gå till Moria land och offra honom där som brännoffer på ett berg som jag ska visa dig. Herren ville se, älskar du mig mer än din egen son? Och vi kan inte förstå det, vi behöver inte förstå, våra hjärnor kan inte förstå det här fullt ut. Men poängen är, ibland så ber Gud oss att ta någonting som vi älskar. Och så vill han att vi är villiga att lägga det på altaret. Han kanske till och med ger dig tillbaka det sen. Men han testar våra hjärta. Är vi villiga? Älskar vi Gud mer än allting annat? Gud kommer aldrig tala till dig att offra din son, för han har offrat sin son för dig och mig. Men han kan tala om andra saker som han vill att du ska lägga ner. Och vi har ett val. Gud kommer älska dig lika mycket om du inte gör det. Men det är ett sätt att visa Gud våran kärlek. Och det står när vi läser nästa vers. Tidigt nästa morgon. Alltså direkt gensvarar Abraham. Jag hade nog sagt lite så här, jag får nog ta en 7 dagars bön och fasta om det här. Och så hoppas att man kan be Gud ändra sig. Tidigt nästa morgon så bara gensvarar han. Nu var det ju ett test, senare läser i vers 12. Lyft inte din hand, Gud säger, lyft inte din hand mot pojken och gör honom ingenting. Nu vet jag att du fruktar Gud, då du inte ens har underhållit din enda son. Vad är vi villiga att lägga på offeraltaret av kärlek? Det andra typen av offer, allting hör ihop, men det är lydnadsoffer. Lydnad är bättre än offer. Alltså, men lydnad är också ett offer. Så lydnadsoffer. Gud längtar ett folk som följer honom, lyder honom. Även när det kostar på. Markus talar om att betala priset. Ett lydnadsoffer. Jesus säger så här i Johannes 14:15. Om ni älskar mig, håller ni fast vid mina bud. Alltså med andra ord, ni lyder mig. Oh, det skrivna ordet är viktigt, det talade ordet är viktigt. Om ni älskar mig. Återigen så spelar ingen roll om han leder oss i ljuvlig låsång och vi sjunger, älskar dig, älskar dig, älskar dig. Det kommer visa sig om vi lyder. Det visar vår kärlek. Och då när det gäller lydnad, då lägger vi ner våra tankar, drömmar, vilja och planer. Då lägger vi ner det, det är oviktigt. Herre, det här har jag tänkt, men jag vill göra det du har tänkt. Det här har jag planerat, men jag befaller mina planer i dina händer. Sålla bort det som är från mig och så får bara det vara kvar som är från dig. Vi lägger ner det. Vi gör det i lydnad. Våra tankar och tankarna kan spreta åt alla håll, har ni märkt det? Där återigen är fasta så underbart. Vi upplever, Markus och jag båda två, redan dag 2 i fastan så är det som att sinnet är ju att den orkar ju inte tänka. Våran hjärna går på kolhydrater och när den inte får kolhydrater så blir den lite slow. Det är jättebra för då hoppar alla de där tankarna och känslorna i baksätet så som Markus sa, sätter anden i förarsätet. Våra tankar dör bort. Det blir så oviktigt. Alltså det sker direkt. Ja, men Gud, vem bryr sig om det och det? Jag vill bara lyda det. Alltså man behöver inte säga så och proklamera det tills det är sant. Utan det bara sker i fastan. Och som Markus redan har läst, han kanske läste i en annan vers där just. Men Lukas 22:42. Fader, om du vill ta denna kalk ifrån mig, men ske inte min vilja men din. Det är lydnad. Inte min vilja. Jag lägger ner den. Jag lägger ner den. Och det handlar också om, i Apostlarna 5:29 så säger Petrus apostlarna så här. Man måste lyda Gud mer än människor. Och här har vi lydnadsoffer. Och jag kan lova dig. Jag har ingen bibelvers på det, eller ja, det har jag kanske många om jag skulle leta upp.
Men jag kan lova dig att bestämmer du dig för att lyda Gud, att lägga ditt liv på altaret och säga jag lyder dig Herre, då kommer det krocka med människor, till och med kristna människor. Men då måste vi säga, jag måste lyda Gud mer än människor. Jag måste lyda Gud mer än människor. Och blir det tuffa tider, om det blir till och med lagar emot. Nu är det ju lagar för sånt som Bibeln säger är synd. Det är ju lagar för sånt som Bibeln säger är synd. Men om det så blir lagar mot att predika och så vidare. Vi måste lyda Gud mer än människor. Så vi måste vara redo. Som återigen som Marcus sa, vi behöver göra oss redo nu. Plocka upp vårt kors varje dag, så blir det tuffare. Då är vi ändå redan döda. Då är vi ändå redan korsfästa. Och det härliga nu då, nu, det har inte varit så mycket amen och halleluja, men nu kommer det komma amen och halleluja. För nu vill jag tala om vad sker när vi offrar. Vad blir resultatet när du och jag väljer att bygga upp altaret? Frambär oss själva. Vi offrar saker från den här världen och allt vad det kan vara, det som Gud manar dig att offra. Vad sker då? Det är ingen kronologisk ordning, men jag säger för det första så en väldoft uppstår som drar Guds uppmärksamhet. Du vet, det gjorde så genom hela gamla testamentet. Vi läser om Noa i första Mosebok kapitel 8, vers 20-21, så står det så här. Nu har de kommit ut ur arken då, så vattnet har runnit undan. Vad är det första han gör, Noah? Det var väldigt länge du höll på, Gud. Det luktade inte gott där inne, kan man tänka så. Nej, det står så här i första Mosebok 8:20. Noah byggde ett altare åt Herren och tog av alla rena fyrfota djur och av alla rena fåglar, offrade brännoffer på altaret. Först bygger han altaret, sen lägger han fram det som Gud hade sagt han skulle lägga fram. När Herren kände den ljuvliga doften, sa han till sig själv: härefter ska jag inte mer förbanna jorden för människors skull, eftersom hennes hjärtas tankar är onda ända från ungdomen. Jag ska aldrig mer döda allt levande så som jag nu har gjort. Och det har vi ju beviset på när regnbågen, varje gång det kommer en regnbåge, vi var ju i England och predikade och det ösregn regnar ju alltid i England. Och då kom regnbågen så tydligt en av de dagarna och du vet, det var wow, vilken Gud vi har. Han står fast vid sitt ord. Han, och inte bara det ordet, allt sitt ord. Men det var när han offrade som det drog Herrens uppmärksamhet. Han kände den ljuvliga doften. Det gör han från våra liv med. Det är bara inte så blodigt längre. Men det kanske fortfarande kostar på. När du och jag väljer, Herre, jag lägger det här på ditt altare. Jag lägger det här som jag inte förstår på ditt altare. Jag lägger det här som jag har bett till dig om, som jag egentligen vet är din vilja. Men jag lägger det på ditt altare. Jag lägger det här som jag njuter av, men det tar lite för mycket tid. Jag lägger det på ditt altare. Vad blir det? Det uppstår en väldoft. Det uppstår en väldoft. Och många av de här sakerna, eller alla kanske, gör vi ju i det fördolda. Men Gud ser. Åh, halleluja. Jag bara upplever som en uppmuntran till flera här. Åh, det har uppstått så mycket väldoft från ditt hem, hör jag Herren säga. Det har uppstått så mycket väldoft. Människor kanske inte har känt det, sett det ännu. Men Gud har gjort det. Det har dratt Guds uppmärksamhet. Gud ser. Gud ser. Det är det Marcus och jag påminner oss själva om det många gånger. För när man går in i fasta och lite längre fasta. Det är verkligen inte bara enkelt. Kroppen den lägger sig efter 3 dagar. Den har inte så mycket. Sen skriker inte magen längre. Men det är många saker som sker i fasta. Det är andligt, det är själsligt, det är kroppsligt. Men då vet vi att du ser oss nu. Och det vi gör är det fördolda när vi fastar. Det belönar Gud uppe. Och det är, tror jag, sker med alla offer. Gud känner väl doften. Och det kommer fantastiska resultat. Tänk att Noah har gått igenom en stor prövning här. Han har varit lydig. Först fick han ju glåpord. Under hela tiden, det tog ju hur lång tid som helst för att bygga den här stora arken. Och sen är han där inne, liksom alla djuren, bara tanken på hur det var.
Och han undrar nog också, hallå, när ska vattnet försvinna? Men det första han gör är att han tackar Gud för frälsningen faktiskt. Att Gud hade räddat honom. Det andra som jag vill säga som offer leder till. Offer ger alltid multiplikation. Det ger alltid multiplikation. Vi är vana att höra det kanske med pengar. Att den som ger han får ett gott mått. Rågat, packat, skakat och så vidare. Men allt offer. Så det du lägger ner. Det blir alltid en multiplikation. Vi vet inte hur. Och vi vet inte när. Men vi vet att det gör det. Och det står så här i Johannes 12:24. Amen, amen, säger jag er. Om vetekornet inte faller i jorden och dör, förblir det ett ensamt korn. Men om det dör, bär det rik frukt. Alltså det vi petar ner där i marken, det gör man ju med ett korn. Man ser det inte och man tycker inte något sker, eller hur? Jag har inte gjort det så många gånger, men jag vet ju att det är så det funkar. Man gjorde det i skolan i alla fall. Man ser ingenting. Man har petat ner det, man har gjort som man ska. Man har vattnat på det. Ingenting sker. Och när man väl har gjort det, då vet man att det börjar växa. Sen ser man något litet som växer sig större och större och större. Men först måste det dö. Först måste det offras. Allt vi lägger på altaret. Först måste det dö, först måste det offras. Men sen blir det en multiplikation av det. Och sen det tredje förstås som det egentligen den här konferensen handlar om. Elden faller på offret. Alltså det har vi bibliska bevis på. Elia på Karmelsberg. Då föll Herrens eld ner och förtärde brännoffret. Och det, i det här tog det ju allt vatten och allting liksom. Det var ett stort mirakel. Men elden föll inte innan Elia hade byggt upp altaret. Och han hade lagt offret. Sen föll Guds eld. Och jag är så övertygad om att vi kan få se en ny tid i vårat land. Som vi sjöng och som den här säger. Men Gud har sina ordningar. Profetier som har talats ut om väckelse och frälsning och liksom nådens regn och alla de här. Ni har säkert läst dem också i lite kristna tidningar. Ja, jag vill tro på dem, men jag vet att det måste föregå med någonting. För Gud är ordningens Gud och Gud förändrar inte sig. Så det behöver de här altarplatserna. Och jag tror att det håller på att byggas upp. I Göteborg kallas till och med en böneplats, altarplatsen. Men jag håller på att byggas upp och jag vet att Revive är en sån plats. Det är en altarplats. Det är en altarplats. Hora sakeya lagambara sore. Hora sakeya laganda. Det är en altarplats. Och ni har fått peta ner mycket. Och ibland, i vissa saker har ni fått se Johannes. Och jag talar till alla som är med här. Ledarskapet och alla som är med här. Men ni anar inte. Det är så mycket mer som pyr som fortfarande ligger under jorden. Höra Sakeya, Laganda, Rabari, Gilea. Och jag bara upplever det att ett profetiskt tilltal nu till er att nu vattnar jag på det. Och det som har talats ut, nu kommer det börja sticka upp mer och mer. Det är vår, det är höst nu, men det är vår i er församling. Jag bara upplever det. Åh, det som har legat där, för ni har petat ner så mycket och det har varit dött. Och ibland har ni undrat, förmodligen Johannes som liksom är evangelistisk också, som vill att allt ska ske igår. Men det är på väg. Och det har redan börjat växa. Det är bara att snart kommer ni se hur det kommer. Och inte bara någon liten benig planta liksom. Som inte, utan rik frukt. Rik frukt. Rik frukt. Det är ingen slump att ni har den här. Jag fattar att Gud inte har gett er, men Gud har ändå gett. Det är den här kyrkan. Och på söndag ska vi ta upp rejäla offer till Revive. Vi ska så in i väckelse. Revive är, revival är väckelse. Då ska vi ta upp rejäla offer för vad Gud vill göra på den här platsen och utifrån den här platsen. Men det var först när Elia la offret där som Herrens eld föll. Och jag vill också tala från andra krönikeboken 7, vers 1-2. När Salomo hade slutat sin bön, kom eld ner från himlen och förtärde brännoffret och slaktoffret. Och Herrens härlighet uppfyllde huset. Och prästerna kunde inte gå in i Herrens hus, eftersom Herrens härlighet uppfyllde Herrens hus. Alltså
jag och Marcus säger det. Målet med de här älskonferenserna, det är inte att vi ska stå här och predika. Målet är att det ska vara så tjockt av Guds härlighet så att vi inte ens kan predika. Men vi är inte där ännu, så nu får vi predika och jag får snart säga amen. Jag ska snart avrunda. Men jag bara upplever det. Elden faller på offret. Och likadant som för Salomo. Guds härlighet följer offret. Både i ditt liv, i ditt hem, i din tjänst. Jag får säga din tjänst, men du har en tjänst. Alla heliga har sin tjänst. Det är därför tjänstegåvorna finns. För att utrusta de heliga att utföra sin tjänst. Och i församlingar, i bönegrupper. Vi ska få se Guds eld och Guds härlighet. Guds eld och Guds härlighet. Och här fyllde det templet. Vad är templet idag? Det är du och jag. Så när du lever det här livet på altaret, du frambär ditt liv. Som Romarbrevet 12:1 säger, jag frambär min kropp, mitt liv. Som ett levande och välbehagligt, heligt offer. Som är välbehagligt inför Gud. När vi lever det livet, vi är villiga att offra vad den Herren pekar på. Vi tar lite mer än det som Herren pekar på. Ditt liv, då kommer den här tungan av eld vara över ditt liv. Kanske inte rent fysiskt som för lärjungarna, men det kommer vara eld över ditt liv. En Herrens eld. Och det kommer vara Guds härlighet. Den fyller templet. Så när du går in i tågkupén, när du går in i, det var ju en gudstjänare, var det Smith eller Wigglesworth eller vem var det? Smith Wigglesworth. När han kom in där liksom i tågkupén så började de andra gråta som satt där. För han bar med sig Guds närvaro och Guds ärlighet. Det är ingen som har gjort det än som har klivit in i ett helt flygplan. Så vi har en bit kvar. Låt oss vara ett folk. Åh, Radda kan säga. Men om det inte finns något offer så finns det ingen eld. Och det är du och jag som måste offra. Det är du och jag som måste bygga alta platserna. Kora sakeja, laganna sakeja. Labora sakeja laganna. Jag bara upplever att jag vill bli tjäna en liten stund. Soda gadeja sakeja. Lobara seja gabanda laganda. Och jag vill bara uppleva några profetiska tilltal här. Men jag vill bara faktiskt frimodigt kasta ut. Ni är ju vana vid oss, Marie och Anders. Men efter jag har profeterat hade vi kunnat sjunga eran egna variant. Herrens variant. Herrens vän, Herrens vän. Den. En mäktig våg, en mäktig vind, fast eran version. Kora sakeja laganda. Så efter det, om det är okej. Okay. Ja. Shakala gabara sakeja. Obara seja laganda laganda. Vi kan vara i bön, men jag ber dig titta. Man kan be och titta också, så kan jag få peka på dig. Shadara sola galeja kastore. Ridi ligeja laganda kastora gabara gabanda kasteja.